Kom igjen, Nikkeborg! Ska du sätta den nu? Ja. Är det Viasat som är filmen? Det är Viasat, ja. Jag går ut på Steamhall. Ja, det är han och Holmgren, ja. Sitter han och kommenterar någonstans? Nej, det tror jag inte. Martin! Här då, här. Bra berger. Spänstigt. Han spelar förståelsen. Ja, Emil, vänd på det. Vänd på det, Emil. Vänd. Bra. Kom här, Emil. Kom här. Nu flyttar du sådär. Ja, jag såg aldrig. Men nu
2 gånger 25.
Henrik. Jag har bild i alla. Jaha, du vill. Jag har inte ens fått med oss väskan. Andra bo! Andra bo! Vad har du någon boll till dig, samma Johan? Nummer ett? Någon boll sen dit? Var det två? Det är så gärna. Gå in där från vänster mittfältet. Det vi flyttar över. Ja, bra. Igen. Per Nilsson! Per Nilsson! Tålamod, Lubberg!
Igen nu! Nej, det måste ju vara någon mål så att det är dig! Vänta dig! Ta med dig! Då är jag bra, Olsson! Appa Lager! En av er pressar där, en av er pressar! Kom igen! Kom igen nu! Ja! Okej, då, då, då. Bra, kasta den, Fille! Kom igen, tack Martin! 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 Bra, bra press där! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Nej! Bra gubbar, kom igen! 13 Söderberg! Vänster Lillie! Nilsson! Bra sagt av mig! Bra Martin! Bra Martin! Bra Nicke! Ja, så är det en bra initiativ. Bra, du har wow! Du filmar den biten då? Det är klart! Har du koll på att ställa er fyra lika nu då? Fyra lika nu då. För ni tog alla straffar då så att ni fick det först. Ja, alla straffar blev mål idag. Ja men kom igen nu! Kom igen! Ensam! Jag har gått 16! 16 har det gått! Martin har du? Kommer du ta på här också? Bra Pelle! Har det Pelle? Har det Filip? Har det Lille? Hörs! Martin! Han på! Mike! Bakom dig! Mike! Kom igen! Mike! Bakom dig Martin! Nej, vi ser. Rätt för den! Hjälp en hög! Hjälp en hög! Bättre nu! Det är bra väg igen!
Johan. Johan, fick ut den. Alltså den han skriker om sin namn. Jeffer! Kom igen nu, Försaga! Nu! Och Berggren. Kom igen, var med, var med! Fredrik! Det var inte riktigt dammens bit. Är du med? Är du med? Kom igen nu, Försaga! Skönta nu! Ja, inte nu. Ola, Ola. Kom här bak, Ola. Kom här, kom här. Kom igen, Försaga!
Ut upp, tigga bara, kom igen! Ja, smaka salt samma.
Jävlar han sprang förbi det. Det är riktigt här, vet du, att trampa på det här. Ja, ja, ja. Åh, hela ryggen. Robin! Hej, finns det! Finns det! Kom igen nu, försöka!
Kom igen nu! Oh!
Olof. Blir du ner på inne mitt sen? Ja, precis. Normalt ja. Det sliter. Den här värmen också. Ja, två dagar. Det är allra de ska få chansen att hålla det.
Kom igen du försaga! Olof och Torhav, kom igen i mitten nu! Olof Emil. Mögelsen Axel! Ja! Vänta! Bra kom igen då! Kom igen nu Ögren! Kom igen! Lasar inte! Nästa match ska vi börja här då. Det är 3 minuter i alla fall. Lycka till med det va! Hem nu! Kom igen, kom igen, fortsätta! Kom igen, Stefan! Ja, det är ju... Det rullar på, det är ju läge för Rickard. Kom igen då! Kom igen! Kolla Rickard! Inkast! Jag är Kom igen! Han kastar bollen till mig. Har du gjort en mål i mitten! Vänster, hej! Jo, jag kastar en mål nu. Ja, men vänster, bra. Jag får hänga ett nu. Ett på det! Kom igen nu! Men jag ska bort! Bort med! Kom igen!